Vid vilken eller vilka tidpunkter är f' av x lika med 0? Alltså när är derivatan 0? Så svar. Derivatan är 0 när den här kurvan vänder, för då är lutningen 0. Den lutar varken uppåt eller neråt. Så här har vi derivatan 0 och även där. Så vid tiden 2 timmar och tiden 8 timmar. Så derivatan är 0 klockan 02:00 och klockan 08:00.